Jag studerar sociologi. Jag studerar statskunskap. Jag studerar journalistik. Jag studerar socialpsykologi. Jag studerar socialt arbete. Jag vill bli en socialarbetare som arbetar med ungdomar och kriminella som missbrukar. Jag valde att studera på SOS och kom för att det enda stället i svensk Finland där jag kan studera till socialarbetare. Jag har varit jättenöjd med studierna. Man får utrymme att uttrycka sina egna åsikter och får det utrymme man behöver. Jag får garanterat jobb. Och jag kommer få lätt jobb desto sämre det går i samhället, desto lättare får jag jobb. Det bästa är nog att du är en individ i den här skolan. Du är inte en i massan utan det känns att man är viktig.